Hej, välkomna till en ny video. Idag är jag här med Mossman på Hive MC. Hej Mossman. Gärna. Vi tänkte köra The Lab lite snabbt. Vilken lobby? Det vet inte jag. Jag har inte kört här. 2 av 12. Ska vi byta hub kanske? Det kan vi göra. Vi kan gå till ettan. Nej, vi är ettan många. Måste man väl gå in här då? Och tack för 70 subs. Helt otroligt. Ja, vi ska kolla mappen också. Det är riktigt fint gjort. Ja, det är grymma byggare här. Ja. Det är det bara att vänta. Yep. I find Steve. Det var inte att ge det på. Jag får sänka musiken. Nu fastnar den. Jag stänger av musiken. Build a snowman. Okej, vad man är beredd. Jag vet inte vad jag ska göra. Du ska bygga en snow golem. Många du kan.
Ja. Det gick inte så bra. Jag kommer trea. Jag. Vad är det här? The story as much time collection TT from the gold blocks that drop from the pipes above. Okej. Vart får man? Gud, det spanar lite överallt. Det ska man ta det. Jag vet inte vart det spanar här. Ja, när man minar guld då får man. Det tar lång tid att få fint här. Jag är lite tung på. Nej. Inte direkt som planerat. Lägg, ja nu ska vi skjuta ägg så man ramlar ner servet. Ja. Ja, herregud. Jag dog direkt. Jag tror, jag visste inte vad man gjorde i början. Man skulle högerklicka. Inte så bra match. Och Q&A kommer snart upp på kanalen. Dock så har vi bara tre frågor. Ställ gärna mer på förra videon. Och jag lämnar Mossmans kanal, eller Mossmans kanal i beskrivningen om ni vill kolla in honom sen. Ja, Mossman, han jagar dig. Eller han skjuter mot dig. Jag vet. Jag har rätt så nu. Du dog lite. Yes. Hit. Jag klarade rätt länge. Den som överlever. Det här kommer ta ett tag. 27 sekunder kvar. Är det bättre om hon går och ställer sig bredvid han, eller under han? Jo, man tänker det. Klart trea igen. I find Steve. Trea. Nej, du kom tvåa. Tvåa? Åh, oh, det var ännu bättre. Grattis, måste man. Tackar, tackar, tackar. Vem fan är, vem är Dr. Suk? Det är väl han som pratar. Ja, men det var inget bra namn. Här måste man. Femman.
Lobby 3, lobby 4. Men den som var massa spelare i till vänster. 7. Eller? Osman. Min hund. En orange hund. Ja, det är den från vi är från samma serie. Gator. Greetings, fellow comrades. Jag ser. I expected better, but I'm sure you'll do just splendid. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Whack-a-mob. Balloon pop. And rocket race. Okej, jag vet inte vilka det är, man. Åh, oh, coolt. Back a mob, shoot mob to gain points. Mobs far away, give more. Aha. Hej, Mappan. Tjena, tjena. Vi är grannar igen. Ja. Dra ner foven lite. Du är ju tre. Ja. Det är inte som någon... får mer poäng om man skjuter dem som är där bak. Ja, jag vet. Jag skjuter inte typ bara dem. Jag kan tvåa. Nice. Och det är version av... Måste jag drog ner den till 30 eller till 40 eller 50 boven. Vad är det här? Du ska ju checka och skjuta alla guldblock eller fiender. Det är för bra. Inte. Jag får man väldigt mycket poäng av. Alltså. Optifine är bra. Såna här saker. Ja. Det här kommer inte gå så bra för mig. Det finns ingenting kvar att skjuta typ.
Och där ser jag inte egentligen nu. Ja. Den hänger upp. Och där är den här. Man får mycket poäng på. Ja. Och det är det här. Vi går mina en år och springer dit bort till den. Den är hit, är det? Där man står. Vart är du? Ja, där bort. Du är längst bort. Jag tog den. Du är lia då på detta. Rodia. Jag är på Rodia gav mycket. Jag hittar emerald. Nej, hur gick den före mig? Det var i sista sekund. Jag som var på väg upp. Jag kan trea. Jag kan tvåa. GG. Jag ska nog ha hur länge jag spelat in. 17. Vi är inne till... Jag måste man ju köra till game. Om du hinner. Vilken av dem? Vart är du? Nu livar du lobby mig. Igen. Jag är bakom dig, så du vet. Ja, men det visste jag. Kolla bara ifall du var med. Här. Sista gamet här. Jag vet att ni vill se Factions videos, men ni får vänta med det. Vi släpper snart avsnitt på Nitgeek Opens Faction. Och kanske mer Styx. Vi får se. Prenumerera också gärna. Gilla och kommentera något fint. Greetings, fellow comrades. Nu ska vi se. I expected better, but I'm sure you'll do just splendid. Vi kommer samma grupp. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Crazy paint. Rocket race. And build a snowman. Crazy paint money. What's man? I see you. Shh, jag fastnar. Where the hell? And use your paint to 2000. Ja, den som man ska skjuta i paintball typ. Måste du skjuta på väggarna. Är det än så länge? Yeah.
Om att man du leder. Ja, ja. Hallå. Nej, du leder. Ja, nu ja. Nu leder du igen. Vill du fortsätta så här också? Nu leder du. Jag vann! Fick bättre. Gej. Vann du? Ja, jag vann och du kom två. Jag undrar om jag blockade skillnader så här. Och det här, nu måste man, nu kör vi. Ser du också, det är en här borta. För så hittar jag börjar mina idéer. Top performance. Jag vann igen. Det är en till nu va? Ja, och sen är det slut. I want to build a snowman. Det är din mors man. Jag ser du. I see you. See you. Jag får bort taktiken. Folk bygger ju pelare. Man springer och sätter det var jag som... Jag byggde den här pelaren. Jag drog 8 pumper direkt. Jag kommer med 1. Jag kom 2. Det är topplistan. Kommer upp 1. Om du kollar listan. Vi fick lika mycket poäng om du kollar sig den där leaderbaren. Och det är... Tack så sluta. Ja, vi får nog avsluta, måste man. Vi kan avsluta här borta någonstans. Vi måste hitta ett bra plats. Gå lite längre bort. Kan vi klara parkouren? Nej, vänta. Kan vi stå här kanske? Här är just fint. Nej, jag tänkte inte spara mig. Ja. Tack för att ni har kollat. Prenumerera gärna på Mossman också. Länk i beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!